så ta en öl eller två. Denna dagen är för vanlig. Om jag känner mig så grå, vill du fly med mig från vardagen? Vi ger veckan lite flärd, och romans behöver inte bli en sen kväll. Nu ger vi tisdagen en chans. Väldigt, väldigt fint. Och jag fick faktiskt vara med på den där låten på hennes platta då. Flykten från vardagen heter ju låten, inte plattan. Och det är jag jättestolt över, för att det är väldigt kul att få vara med när det händer nya saker. Och det är väl egentligen därför jag är här ikväll. För att jag är ju väldigt nyfiken på vad ni håller på med, men nu har ju ni redan spelat klart. Så nu får jag inte höra något sånt, men det får jag ta nästa gång. Men jag tänkte jag skulle fortsätta med något lite annat som kanske har
minst lika stor aktualitet idag som när det skrevs på 50-talet. Och jag tror att ni känner igen den när vi börjar att spela den. Somehow we
Sissel Landgren. Ja, jag är väldigt glad att vi frågade, eller att jag frågade Nils Landgren inför då att mitt debutalbum skulle släppas. Så jag var en, ja, ganska okänd själ. och det betydde ju såklart väldigt mycket för mig när du sa ja. Och jag vill bara påminna alla studenter om att alltid våga fråga. För det tog mig ändå ganska lång tid. Det värsta man kan få är ett nej, och då har ingenting förändrats. Och lite apropå det, liksom. Ett avgörande ögonblick på något vis. Och att skriva, bland annat att skriva musik, är för mig liksom att man hela tiden gör val. Att okej, okay, om jag går dit, vad blir det här för låt då? Och jag kunde liksom hamna i ett så här, men tänk om jag väljer fel här, att det här skulle leda mig till en mycket bättre låt. Och liksom sådär. Och jag kände ibland att jag tappade tron på min instinkt. Och då skrev jag den här låten, I det många valens land. Du vet vad du vill, ändå väntar du in alla andra. Men hur går det till? Hur fann de sin väg att vandra? Går du bit för bit, eller tar du alltid ett stort kliv? Är det bara mig själv jag ska klandra?
Manne, Evelina, Jonas. En varm applåd för dem. Nu är det din tur. Härligt, jag kunde ha stått och lyssnat jättelänge där. Jag har jobbat ganska länge och jag har inte gått på den här skolan, jag har gått på en annan musikskola i Arvika och det var verkligen gal länge sedan. Och på den tiden så fanns det ingen jazz eller improvisationsundervisning alls, utan det var till och med så att vi fick inte spela några jazziga toner förrän klockan 5 på eftermiddagen. När läraren hade gått hem, då kunde de inte styra oss längre, utan då fick vi hållas lite som vi ville. Så, ja, så var det då. Det var ju faktiskt ganska häftigt också, för att vi gav oss ganska fria tyglar och testade allt vi kunde. Och så småningom så fick ju även den högskolan en sån utbildning, men då var jag borta sedan länge. Och vad vill jag säga med det? Jo, att även om det inte fanns något sånt då, så fanns det en väldigt driv hos många av oss som gick där. För vi ville väldigt gärna hålla på med den här typen av musik. Där man var kanske lite friare än i den klassiska utbildningen som jag gick på. Och det har ju på något sätt funkat ganska bra. Och nu är jag 63 år. Jag har alltså jobbat sedan 1975 som professionell musiker. Och det är en lång tid. Och vad jag vill säga är egentligen att jag har haft så jäkla kul hela tiden. Och jag har det fortfarande. Och glöm inte bort det, att det här som vi håller på med, det är faktiskt jäkligt kul. Även om det kan vara jobbigt ibland och lite motigt och sådär. Så är det det som jag tror driver oss väldigt mycket framåt. Och det finns alltid plats för en till. Hur musikindustrin än ändrar på sig och hur vad som än händer, så finns det alltid en chans till. Men man måste ju hitta det där lilla hålet igenom. Men gör man det, så finns det en plats för alla och en var. Det fanns ju för mig, jag spelar trombon. Så då går det för alla, tror jag. Det kommer funka jättebra. Vi tar en låt av Willie Nelson. Jag tycker mycket om country-kompositörer. De har något, speciellt han. What the blues are saying. Mine is just another scene in a world of broken dreams. And the nightlife ain't a good life. Thank you.
blues I'll say mine is just another scene in a world of broken dreams. The nightlife ain't a good life, no. I said the nightlife ain't a good life. I said the nightlife. Tack så mycket. Tack ska ni ha för det. Jag och Amanda och resten av gänget, vi tänkte avsluta med en melodi som jag inte heller tror är helt okänd faktiskt. Alltså, jag tänker främst på dig när jag hör den här låten. Vad bra. Ja. Och inte på dess ur... Nej. Ja, makare. Det var bra sagt tycker jag. Det var... Ett nytt ord är, ja. I alla fall i det sammanhanget. Ni kan få använda det. Får man det? Ja, men det vore det kul om det spred sig nu. Ja, visst. Tycker jag. Istället urmakare, för upphovs. Ja. Men vi tar den och så tackar vi med det så mycket för att vi fick komma hit och spela för er ikväll. Tusen tack. Vad roligt det var.
Håll igång applåderna för dessa underbaringar. Vilken fantastiskt förgylld punkt de sätter på denna festival, eller hur? Tusen tack. Ja, applådera upp dem igen. Kom då. Vilken final! Amanda Ginsburg, Nisse Landgren, Evelina, Jonas och Manne. Linnea, kom upp här nu med mig. Detta är ingen mindre än festivalens general. Hon ska ha en enorm applåd! Utan hennes arbete och energi så hade inte mycket blivit av, ska jag bara säga. Ja, tack. Ja, gör det. Alltså, stort tack till alla som har kommit hit ikväll. Tack till alla som har jobbat med festivalen och både förarbetet, planera och under de här tre dagarna. Och stort tack till Karin. Sådär. Stort tack till Nisse och Amanda som har kommit hit. Det är en ära för oss att ha er här. Tack. Ja, tack. Tack alla ljudtekniker, funktionärer, alltså som fixat ljus och presenterat. Ja, nej, skojar. Men framförallt tack till alla som har kommit hit och lyssnat. Utan er hade det blivit rätt så tomt. Så applåd till er själva också. Varm applåd. Och tack. Och hej då. Så gott. Gå i frid!